det kan man göra på olika sätt. Som sagt, jag får ju från en affär en gång i veckan ungefär. Det här har jag dumpstrat, vilket betyder att jag har varit i container. Den här har en reva. Ingenting. Och det här är dagens bröd. Bananer som är lite bruna. Som jag kommer skära och frysa in och ha i smoothie. Här har vi vetemjöl som har gått sönder lite sådär. Då slänger man hela. Sen var jag bakom en blomsteraffär. Så nu har jag två äppelträd som är flera meter hög. Och en buske som gav något slags... Jag kunde göra marmelad på bären. Ja. Så kan det vara. Med matåtervinning. Hur man nu ser på det. Här är bananerna som jag hittade i dumpstern. Oftast är de väldigt bruna. Men de flesta ska vara bra ändå. Vi kan kolla. Kruxet med att köpa på det här viset eller inte köpa utan hämta från containern då, det är att jag inte kan välja. Jag vill ju ha ekologiskt. För att det innehåller ju faktiskt gifter. De är ju besprutade, de här bananerna. Här har jag bananer som är köpta från affären. Och jag köper ju bara Fairtrade och Kravbananer. Men de här är gratis och jag vet inte riktigt hur jag ska tänka, men om de bara går till spillo, då är de verkligen, alltså de verkligen tagit på vårt klimat. Ser du vad fin den är? Jag ska smaka den också bara. Jag gillar ju då bananerna när de är mer åt det bruna hållet. Så då ska jag helt enkelt bara hitta någonstans något att ha dem i. Kan ha det i en sån handbytta. Skalen lägger jag här. För nu har det har ju tagit en stund att komma igång här. Men nu har jag kommit igång med min kompost. Så imorgon så ska vi slänga det i min kompost, så ska jag visa hur jag tänkt mig. Men det här ska bli till smoothies. Så. Jag lägger dem bara så här och sen kommer jag frysa in dem. Och på det sättet så håller jag dem fräscha. Helt gratis. Och bra bananer. Och dessutom så får jag fin kompost. Jag tror faktiskt jag ska spara en till mina fil och flingor imorgon. På grund av att mina Fairtrade bananer är gröna. Av någon orsak så hade de inga gula sist jag handlade. Här om man inte vill ha är det bara att ta bort. Som sagt, det var ju gratis. Så går det till komposten och ger mig bra jord istället. Så. Och resten. Där. Då är bananerna klar. Så. De fryses in. Här. Har jag allt som ska till komposten. Som blir kvar. Jag kommer göra det här till lite mindre delar så det ska gå fortare och kompostera helt enkelt. Så kommer det här ge mig fin jord. Så
Här har jag en ekologisk purjolök som har blivit alldeles torr. För att jag inte använt den. Så jag har läst att det ska gå att göra så. Och sedan sätta den här i vatten. Så. Och ställa i fönstret. Och sen så ska det börja växa upp ny purjolök. Så det ska vi testa. Då får vi se hur det funkar. Så det här är min gamla kompostlåda som jag använde när jag bodde på den här gården förut. Så den har stått ganska still. Så är det nät i botten så jag inte får djur här. Så den här jättetorr så jag kommer få blöta ner den lite grann för att det ska att den ska komma igång igen, och det är väldigt mycket saker som inte har brutits ner. Här har jag ju jord då, så. Men så det här tänkte jag göra bättre med lite kompost. Så här är bananerna som går och så lite purjolök som jag inte har fått. Så då blandar jag bara ihop det lite grann. Så här. Så hoppas jag att det ska ta och sätta igång av sig själv. Som sagt, jag ska blöta lite. Så är det där klart. Här har jag två äppelträd. Den här är runt 2 meter och den här kanske 2,5. Det här är också matåtervinning. Det här har jag hittat bakom en blomsterhandel. Så här i slutet på året så slänger de. Inget fel på det här, så ska jag plantera. Här hittade jag en buske. Det heter Chanomeles japonica, liten rosenkvitten. Höjd cirka 1 meter. Tegelröda blommor i maj, gula frukter som kan användas till marmelad och gelé. Det blir kul. Och den här är vitis. Labruskavinen, robust, kraftgivande vinranka som tål frost. Druvorna är små, gröna och medelsöta. Ja. Så de här grejerna ska jag plantera. Får se vad som funkar och vad som inte funkar. Så då har jag grävt en grop till mitt äppelträd. Här har en hink med vatten. Här så ska jag sätta den i hink med vatten en timme eller något sånt. Stod det att jag skulle göra. Så nu ska jag bara ta den plasten. Utan att doppa min kamera. Så. Här har jag kompost. Det här är från, jag odlade lite innan i år. Och det här, det är från komposttoan. Det är faktiskt från andra gästen som bodde här. Nu ser jag inget konstigt med den. Så jag prövar där. Får se. Får det går.
Allt som jag gör, det gör jag för första gången. Så ta inte vad jag gör som något ultimat, att det här blir skitbra. För det kanske det inte blir. Men jag prövar och så utvärderar jag. Så man läser ju lite i alla fall. Så den här jorden är i alla fall lerig och sandig. Vilket verkar vara betyda att det inte innehåller så något, inget bra näringsvärde. Okej, det där är rätt höjd. Så det kommer i samma höjd som det var i krukan. Jättemycket rötter. Så här. Och lägga på mer till våren som kanske kogödsel eller något liknande. Tanken är att jag ska ha buskar längs gränsen runt om, såna här lite mindre. Och sen så kommer en bit upp så kommer typ hallonbuskar, röda vinbär och ja, så. Jävla mycket bär. Min resa gick från att bygga huset och nu till odling och bygga växthuset. Allt tar sin tid. Boendet, elen, vart först. Och nu ska jag försöka bli självförsörjande. Så småningom så ska ni se mig göra marmelad av de här. Förutsatt att busken tar sig då. Chanomeleos japonica. Det får jag ta och söka på internet. Bäst att behålla den här på busken. Annars kommer inte jag ha någon aning om vad det är för någonting. Så. Gratis buske. Självförsörjning så småningom. Återvinning av träd. Nej, buske. Men det andra är träd. Så har vi äppelträdet. Så. Jag måste hämta lite jord. Verkligen lerigt i botten, så här kommer inte rötterna ta sig ner, neråt utan mer åt sidorna. Undrar vad som har varit här. Det ligger en sån här plastpåse i, det står 30 kilo matavfall. Det är inte jag som har gjort det, utan det verkade ligga i säckar. Jag vet inte om man försökt odla här någon gång, men för här är det, här ser man ju. Jag vet inte vad det är. De har aldrig öppnat säcken, utan kanske var matavfall. Ja, som kompost.
Jag har ett fint lager med human, människobajs. Så. Det blir bra. Jag vet inte om man ska hälla på vatten. Alltså, det stod att man skulle göra det, men nu är det ju den 18 eller 19 november nu. Så, men det är faktiskt ljummet. Det var 8 grader ute. Så läste jag den här höjden som du planterat på, där ska det vara. Ska bara fylla på här på sidorna och hämta lite mer jord. Så småningom ska jag ta de andra, den andra vinbusken och det andra äppelträdet. Det behöver ni inte se på, för det här blir inte roligare än så här. Jag vet inte vad det är för äppelträd däremot. Det stod en lapp igår, men någon av er kanske vet. Okej, trädgårdsarbete är verkligen inte förakta. Det är alldeles slut. Här var det andra äppelträdet. Jag behöver lite mer jord. Tänkte jag skulle köpa lite kogödsel. Och då kan jag lägga det ovanpå alla. Så här är ena trädet och det andra trädet. Ungefär 5 meter emellan. Och det är 5 meter till tomtgräns. På alla sidor. Så att äpplena ska hamna på min sida och inte på åkern. Där är lilla busken. Som gav några bär som jag kan göra marmelad på. Det här området är ju jättestökigt när... Jag började i somras, då var det ju jättemycket trä och virke och som jag har eldat. Så jag kommer få fortsätta hålla på med det om jag hinner i år. Det är viktigare att ta hand om veden och det här som ligger. Men hinner jag så ska jag göra det. Nu ska jag bara ta den här lilla vinbusken och sätta den i rabatten här borta. Ja, det här blir mycket lättare att gräva. För det här är i rabatten och här vet jag att det är bra jord. Fast jag kommer ner i lera ganska snabbt. Här var lera. Se. Här har vi rötterna. En del har jag sett att de försöker få ut det här lite grann. Men jag har hört både och om att det är både bra och dåligt. Så det vet jag inte. Oj, jag var lite grävt långt ner. Så långt ner ska det inte. Så.
nu då? Labruscavin. Eller vitis. Sucribe. En robust kraftig växande vinranka. Som tål frost. Det är ju bra. Får se om den klarar vintern. Hade jag haft halm eller någonting kanske jag hade lagt över lite. Det var det jag hade. Jag har arbetat. Ser ut som det i alla fall. Okej, det här tog mig några timmar. Jag var tvungen att sätta upp nät också mot rådjur. Den här vart väl bra. Den här kanske vart för tät. Jag vet inte. Man kanske kommer åt här. Så jag brukar inte ha så mycket problem med rådjur. Så, ja. Och den där förklarar sig. Ja, då är jag klar för dagen. Tjoho!